För några år sedan kontaktade vår svärsons far mig om några problem han hade i sin släktforskning. Det gällde en skomakare Jöns Fredrik Hallongren i Skåne. Han var osäker på om Hallon hade hittat Hallongrens rätta föräldrar, för de hette Håkan Bräckenberg och Ingrid Malmström. Vi redde ut det där tillsammans och det visade sig att det var rätt föräldrar, men varför han hade bytt namn till Hallongren, det vet vi inte. Båda föräldrarna var av borgerlig härkomst och det är de jag ska berätta om nu. Håkan Bräckenberg kom från Sölvesborg och var borgare och handelsman där. Han gifte sig med Ingrid Malmström från Vansta. Både hennes far och farbror som bodde i Vansta var borgare och handelsmän i Sölvesborg. Nu blev jag riktigt nyfiken på hur man kunde vara borgare, det vill säga burskap, utan att bo i staden. Sölvesborg, eller Sylvitsborg som det står i kyrkböckerna, växte fram nedanför en borg på 1200-talet. Det var en så kallad stapelstad, det vill säga med rättighet till utrikeshandel. När staden blev svensk förlorade den stadsprivilegierna, för Kristianstad hade konkurrerat ut den. 1836 fick de tillbaka stadsprivilegier och hade då ungefär 1200 invånare som sysslade med hantverk och sjöfart. Under 1700-talet var staden känd för sina förnämliga handsk- och hattmakare. Och under 1800-talet tillkom brännvinsbrännerier, glasbruk och ett varv. Tillbaka till Håkan. Han bor i början av sitt äktenskap i Vansta, först inne i samhället och sedan i byn Vanstatorp. Han flyttar sen med sin familj till sin far, borgaren Jöns Bräckenberg, och sin systers familj i hus nummer 12 i Sölvesborg. På flera ställen omnämns han som krämare. Jag hittar den här bilden i Städers akta på en handlare, Nils Fredrik Malm, som höll på med kramvaror. Han köper upp textilvaror från olika fabriker för försäljning. I Sverige har krämare oftast betytt en borgare från en småstad som åker runt på marknader och bjuder ut sina varor men inte tillverkar något själv. Ingrids far Fredrik Larsson Malmström bor med sin familj på Vanstatorp nummer 14 i gathuset. Vanstatorp är en sätesgård med en tillhörande by. Det är oklart när Fredrik får burskap som handlare i Sölvesborg, men det står mycket tydligt i husförslängderna att han är det och betalar skatt i Sölvesborg, så kallad borgerlig tunga. Jag såg i en Helsingborgs lexikon att man där kallade de borgare som inte bor i staden för genantborgare. I regel är genantborgare istället en person som skaffar sig handelsrättighet i en stad mot en avgift utan att ha burskap. Här verkar vi ha en skånsk variant. Fredriks bror Jöns Malmström är också handlare i Sölvesborg och har burskap och betalar skatt där. Han bor i Vansta i kyrkohuset nummer 29 med sin familj. Kanske har bröderna en gemensam firma. 1768 säger båda bröderna upp sitt burskap i Sölvesborg och söker motsvarande i Skanör istället. Det var förbjudet att ha burskap i flera städer samtidigt och burskapet måste sägas upp i god tid innan man fick nytt i en annan stad. Av protokollet framgår att Jöns Malmström och Fredrik Larsson sagt upp burskapet i Sölvesborg per den 29 oktober 1768 och nu den 18 februari 1769 genom att lägga sina händer på boken svär borgareden i Skanör inför borgmästaren Leonard de la Rose och tre av hans rådmän. Men varför väljer de Skanör? Skanör hade sin blomstring under sillfisket på Falsterbonäset från 1100-talet till mitten av 1500-talet.
Sillen stod så tät att man kunde plocka upp den med händerna. Vid den så kallade Skånemarknaden i staden kunde upp till 70 000 marknadsbesökare trängas. Öresund var fylld av båtar, särskilt kogar från Lübeck. Tyskarna kom med salt och åkte tillbaka med tunnor fulla med saltad sill. Staden föll tillbaka till mer eller mindre ett fiskeläge. Som framgår av bilden var det inte många hus eller invånare i mitten av 1600-talet. Men så kommer Leonard de la Rose dit. Han var statsfiskal i Lund när han 1752 ombads att bli borgmästare i Skanör. Staden hade då legat i Törnrosasömn i flera hundra år och stadens invånare önskar inte någon förändring. Han köper en av de bästa gårdarna i staden. Mötet med bröderna Malmström ägde rum i borgmästarens egen gård. Borgmästare de la Rose var inte bekväm med det här utan ville att staden skulle bygga ett rådhus och starta processen 1771. Det tog lite tid att få igång bygget för invånarna motsatte att man skulle använda byggnadsmaterial från den gamla borgen. Stengrunden blev därför klar först 1776 och året därpå invigdes rådhuset. Skanör har haft flera bränder under 1800-talet men kyrkan och rådhuset har klarat sig. Av borgruinen återstår mest kullar. De la Rose såg till att Skanör och Falsterbo slogs ihop. Också att ett skolhus byggdes och postkontor inrättades. Och att gator och torg blev stenbelagda. Dessutom deltog han själv i 5 riksdagar från 1760 som representant för borgarståndet och medlem av det yngre mösspartiet. Så nu fick Skanör ett ordentligt lyft. Båda bröderna måste ha pendlat mycket. Det är ganska långt från Vansta både till Sölvesborg och Skanör. Vägarna var i regel undermåliga så det kunde nog ta flera dagar både fram och tillbaka. De måste ha haft något ställe att bo tidvis i respektive stad. Det framgår varken i Sölvesborg eller i Skanör vad bröderna Malmström handlade med. Var det import eller export eller kanske båda dera? Fredrik Larsson säger upp sitt burskap den 5 november 1787. Han var nog redan då märkt av sjukdom för han avlider redan den 27 december samma år av en tärande sjukdom. Jöns hade redan dött 2 år tidigare. Överallt i kyrkböckerna omnämns Fredriks hustru som Elna, men utan efternamn. I bouppteckningen står hon som änkan Elna Krak. Dessutom finns ett testamente som båda makarna har satt sina bomärken, FM respektive EED. Här får jag också veta att Elna heter Eskilsdotter. Så hennes svar heter alltså Eskil Krak. Inte heller här står det något om vad Fredrik handlade med. Boet går med ett litet överskott. Det verkar inte vara någon god affär på slutet. Han är ju i alla fall 78 år när han dör så kanske han inte gjorde så många knop de sista åren. För att hitta alla de här uppgifterna har jag ju använt en massa olika källor förutom kyrkböckerna. Bland annat bouppteckningar, mantalslängder, lantmäteriets historiska kartor och också protokoll från magistraten i Skanör. Allihopa har varit digitalt och många ursprungsdokument. För när man forskar är det ju A och O att hitta ursprungskällor.